Och där är vi igång. Vi påminner igen, precis som Lasse sa tidigare här, att klockan 12 kommer vi att göra ett litet uppåt i tävlingen och kommer att ha en tyst minut för att hela offren under terrorattacken här tidigare veckan i fredags när Stockholm drabbades av denna hemska upplevelse. Så klockan 12 är utlyst en nationell tyst minut. At 12 o'clock noon, we will have a national one-minute silence in respect for the victims in the terror attack that we had here last Friday in Stockholm. So 12 o'clock, we will stop the competition and have a one-minute of silence. It's a national one-minute silence in respect for the victims in the terror attack. Tillbaka till något roligare då istället. Vi tittar ner i vattnet och följer tjejerna upp mot vändningen vid 100. Första 50an, då var det Frida Lammhoff som var snabbast med öppning på 31.52. Är det fortsatt Frida som är uppe i täten? Eller är det Gloria Musito på mittenbanan som har tagit över? Så är inte fallet, utan det är Elvira Mörtstrand på den andra ytterbanan som är uppe i tät 1.06 och 65 som är långt in i loppet. Därefter så har vi sen på andra platsen ytterbanan Lina Brottsland och sen Westrup tajtare på tredje platsen. Då är det den andra ytterbanan Frida Lampard som är med i kampen. Vinnaren heter Emilia Hosset och går i mål på tid utav 4.36.04. Tvåa i loppet Frida Lampard 4.39.29 och Lina Brottsland 3.39.94.